riktigt i Amerika, och de här kretsarna med cowboys och cowgirls och så vidare, det är en verklig westernridning med rodeo och så. Just det, man tämjer de här vildhästarna, för det gör man ibland. Ja, man tämjer dem snabbt med hårda metoder, och det tycker jag är skäl att varna för. Vi rider in det mjukt och är kompis med våra hästar på ett annat sätt. Okej. Då ska vi med det i minnet gå att möta en raritet ute på den amerikanska prärien. Vildhästen, för många symbolen för den amerikanska västern. Fri och otämd för några, en stötesten för andra. Även om majoriteten av hästarna lever i öde ökenlandskap, så kan man finna dem i till exempel klippiga bergen och på sandöarna utanför Atlantkusten. Den amerikanska vildhästen har varit föremål för en hetsig debatt. Även om hästen som den ser ut idag inte funnits längre än i omkring 1 miljon år, har arkeologerna hittat fossil som bevisar att den utvecklats på den amerikanska kontinenten. Och här vid Pyramid Lake i Nevadaöknen har man vid grävningar hittat ben efter hästarnas primitiva anfäder, så där en 50 miljoner år gamla. Hästen levde på båda de amerikanska kontinenterna. Den utvandrade över landbryggan vid Beringsund som förband Alaska med Sibirien. Men så, för omkring 8000 år sedan, försvann den. Kvar är deras med möda rekonstruerade skelett. Men ättlingarna, de lever vidare i Asien och i Europa. Dagens mest primitiva art, Premalskis vildhäst, en utrotningshotad art så sällsynt att blott några få fortfarande strövar omkring i sin naturliga miljö i Mongoliet. Avelsjordar finns i zoologiska trädgårdar och i reservat som till exempel San Diegos viltpark. När de spanska erövrarna tog makten i nya världen på 1500-talet hade de med sig den kraftiga berberhästen. De återinförde alltså djuret till dess ursprungsland. Innan hästen kom hade de amerikanska indianerna använt hundar och sina egna ryggar för transporter. Men med hästens ankomst förändrades prärieindianernas livsstil dramatiskt. De blev till exempel mästare på buffeljakt. Hästen betydde inte bara föda och transport. Den blev också en symbol för mod och djärvhet. Den blev ett krigsredskap. Och under århundradenas lopp då anpassade sig vildhästen till en mängd olika miljöer. Bland de klippiga bergens ogästvänliga bergsryggar. Och ett ständigt tillflöde av nytt blod från förrymda tamhästar berikade jordarna.
Trots att antalet ständigt minskade genom civilisationen så fann vildhästarna områden där de kunde överleva. På Montanas högland i Prior Mountains vildhästreservat lever idag en jord vilda mustanger. Här är vintrarna hårda. Hästarna får livnära sig på vad de kan krafsa fram under snön. Det magra betet och det svåra klimatet begränsar antalet. Men vintrar brukar ta slut och bergen grönska igen. Prior Mountains vildhästreservat var det första i sitt slag som inrättades. Reservatet ligger utefter gränsen mellan Montana och Wyoming, bara några kilometer från General Custers Little Big Horn. Och det finns de som tror att hästarna rymde från slaget och gav upphov till den här jorden. I Prior Mountain så finns bara bete för omkring 120 hästar som föder färre föl än vildhästarna gör i andra områden. Och eftersom en del av hästarna fångas in varje år för att hålla populationen konstant så är det ingen risk för att reservatet ska bli utbetat. Men här betar också bighornfåret. Viltvårdarna och jägarna de var oroliga för att hästjorden skulle göra att betet inte räckte för allt vilt i området. Men hittills har det inte varit något som helst problem. Hästarna här utgör bara några få procent av landets omkring 60 000 vildhästar, där de flesta lever i ett ännu hårdare klimat. Till exempel de vilda mustangerna i de vidsträckta uttorkade öknarna i väster. Trakter som har föga värde för människan och som nästan av misstag blivit vildhästarnas hemland.
I flera hundra år så strövade de fritt omkring i hela västern. Livet för dagens vilda mustang styrs helt av tillgången på vatten. Små källor, somliga naturliga, andra konstruerade, gör det möjligt för öknens vildhästar att överleva. Men ofta måste de färdas miltals för att finna vatten och bete. Hästar är utpräglade flockdjur. Vildhästarna de lever i små jordar som leds av en hingst. Han bevakar stona mot alla inkräktare. De delar förstås sitt livsrum med andra djur, som till exempel gaffelantilopen. Men under normala förhållanden så verkar de inte konkurrera om betet. När det finns gott om vatten, då dricker en ordinär tamhäst 60 liter eller mer om dagen. Men sån lyx kan öknen sällan bjuda. Vildhästen kan inte kosta på sig mer än ett besök vid vattenhålet om dagen och han dricker då omkring 25 liter. Hingsten etablerar sin ledarställning med hotfulla uppvisningar. Även om slagsmålen mellan hannarna för det mesta är just uppvisningar, händer det att slagsmålen får en dödlig utgång. Och när ledarhingsten dör, då blir stona stående intill kroppen. Till dess törsten driver dem därifrån. Sen skingras de och sugs upp av andra jordar. Inavel inom jorden är sällsynt. Ledarhingsten driver bort sin egen kvinnliga avkomma som sen tas upp av andra grupper. När jorden förflyttar sig, då går ledarhingsten bakom stona för att skydda dem och hålla dem i rörelse. Och ett sto väljer färdriktning. Amerikas vildhästar behöver nästan inte frukta några rovdjur. Men när den torra årstiden torkar ut vattenhålen, ja då kräver öknen sin tribut. Den säkraste vattentillgången finns nära de hål som bönderna gjort i ordningen till boskapen. Öknen är i regel allmän egendom, men för en viss avgift så får bönderna utnyttja allmänningarna till sina djur. Och idag betar över 4 miljoner på de här allmänningarna. Joe Fallini, han driver ett familjejordbruk på över 16 000 hektar med 2000 kor i Nevada. Han arrenderar marken av regeringen och hans tid den går åt till att skaffa vatten åt boskapen. If you don't have the water, you don't control the land here. You have to have a sufficient amount of water. There couldn't be any existence of horses or cattle either one. If you don't have the water, you don't have a ranch. The
Department of Interior has a map of 1860 of this country, and it shows that there's a desert wasteland of no water, no grass, or no timber. It took my family over 100 years to find and develop the water at a cost of over $1 million. It come to the point where we was paying more to water horses than water our cattle. Släkten Fellinis arrende undertecknades av president Calvin Coolidge 1923. Det var Hugh Fellinis far som byggde gårdens första pipelines av träribbor omlindade med ståltråd. Idag består bevattningssystemet av över 200 enheter, brunnar, reservoarer, källor, vattenhoar, diken och 100 kilometer pipelines. Genom att hängna in vattenhålen så kan Fellini tvinga sina djur att flytta från ett överbetat område till nytt bete vid ett annat vattenhål. Men vildhästarna är inte så lätthanterliga. De sparkar sönder stängslen för att komma åt vattnet. Markbyrån har satt en maximigräns för hur många vildhästar som får gå fritt på Fellinis mark. Och samma organisation uppskattar att de är ungefär 3 gånger så många som faktiskt finns där. Men lagen som förbjuder jakt på vildhäst förbjuder också att man fångar dem för försäljning. Bönderna här, de föder upp biffkor och de ser vildhästarna som ett hot som förstör värdefull betesmark och konkurrerar med boskapen om det dyrbara vattnet. Fellini själv säger att han lägger ut $120,000 på att skaffa vatten till öknen och att en stor del av det vattnet går till vildhästarna. Ju mer vatten Fellini pumpar upp, desto fler vildhästar samlas på hans marker. Det blir en ond cirkel, ett till synes olösligt problem. Markbyrån, de vidhåller att antalet vildhästar tredubblats sedan 1971. Även om underlaget är starkt debatterat så har byrån nu bestämt att bästa lösningen är att fånga in överskottshästarna. Trots den stress de helt klart utsätts för, både vid infångandet och i fångenskapen, så är deras instinkter mycket starka. När många grupper blir hopfösta så här, så försöker hingstarna utarbeta en hierarki. Och då kan skador uppstå. Så snabbt som möjligt skiljs därför storna från hingstarna.
Hopdrivningar av det här slaget görs i hela västern. Debatten om vildhästarna, den ställdes på sin spets när Velma Johnston motionerade för en lag som skulle skydda dem. Och 1971 så gick den lagen igenom. Men när det inte fanns någon utarbetad form för kontrollen av antalet hästar så fortsatte debatten. Larry John vid Viltvårdsinstitutet berättar. The horses in the western ranges pose a potential threat to wildlife because the horse populations have been given absolute protection since 1971. And in the absence of natural predators, those populations have increased, doubled and even more substantially increased in the past. Therefore, to avoid competition with wildlife, degradation of range, it's essential that the horses be removed through the roundup process. Och hopdrivningarna fortsätter. Många ogillar markbyråns policy. Russell Gasper är en av dem. The question that the Bureau of Land Management has never answered is how 50,000 wild horses can contribute to so much overgrazing when there are 4 million cattle and sheep on the public lands and 1.5 million big game animals. 50,000 wild horses are an insignificant proportion of total consumption. And there is no way that their numbers need to be reduced by 2/3 to solve overgrazing problems on the public lands. But by removing wild horses so fast over the past 2 years, 31,000 horses in 2 years, BLM has created its own crisis, a crisis that's left it with 10,000 horses in holding corrals. Framtiden för alla dessa hästar, instängda i jättelika anordningar som den här, är dyster. Många får tillbringa resten av livet i de här inhägnaderna. Det är dyrt med administration och med skötsel. Omkring $75 per häst och månad kostar det att hålla de cirka 10 000 vildhästarna instängda. Eller omkring 55 miljoner kronor om året. Bara veterinärvården av så många djur är minst sagt en heltidssyssla. Och vildhästar är inga exemplariska patienter. Först måste de ges lugnande medel av veterinär innan de kan behandlas. Det här medlet det verkar snabbt och hästen tar ingen skada. Hovarna växer hela tiden. De slits inte ner av den mjuka jorden i inhägnaderna. De måste regelbundet ses till och klippas och det görs av erfarna hovslagare. På de få minuter det tar att utföra det här arbetet så upphör ju medlet att verka. Men hästen är som sagt oskadd, om än kanske stressad. Under tiden kommer fler och fler vildhästar.
Markbyrån påstår att detta är enda sättet att skydda de svårt förstörda betesmarkerna. Men expertstudier sammanfaller med hästsympatisörernas påstående att de 4 miljonerna biffkor i området, som står bara för 3% av Amerikas köttprodukter, gör mera skada än vildhästarna. Och debatten den går vidare. Föl föds av ston som var dräktiga när de infångades. Fölen är lätta att adoptera bort, men för de flesta hästarna är fångenskapen alltså en livstidsdom. För att försöka få åtminstone några av djuren i privat vård så startade regeringen en adoptera en häst-kampanj. Eftersom markbyråns målsättning är att få bort 2/3 av hästarna från allmänningarna måste man finna avsättning för alla dessa infångade hästar. Så de forslas med lastbil till marknader över hela landet. Man kan adoptera en häst för under 1000 kronor med en undertecknad försäkran om att man kommer att behandla djuret väl och inte sälja det på minst ett år. Under räkenskapsåret 1985 flyttades 18 000 hästar från området. Cirka hälften fann adoptivhem. Efter ett år kan den nya ägaren alltså sälja hästen om han vill. Och en del av dem de slutar i showbiz. Som på Cheyenne Frontier Rodeon, som är en kvarleva från Vilda Västern när cowboys tämde mustangerna. Höjdpunkten anses vara när ett lag ska fånga in, sadla och rida en vild mustang över mållinjen. På den här arenan så är det vanligen hästen som vinner och det känns skönt att konstatera. Ett nytt och bättre sätt att göra vildhästen mer attraktiv, det har organiserats på Colorados stadsfängelse. Några hemlösa vildhästar överlämnas till utvalda interner som leds av Dr. Ron Seidlitz.
Ja, mer än en häst funderar säkert på att rymma. Men fängelsemurarna hindrar dem lika effektivt som de hindrar fångarna. De utvalda internerna, de arbetar ständigt med hästarna, vänjer dem vid människan och tämjer dem med betsel och sadel så att de ska bli attraktiva som adoptionsdjur. The adoption process can be quite successful if the horses are tamed to begin with. We just really are trying to get the idea across the horse that we're going to do the things that we're doing, but we're not out to hurt them. When we first get a hand on a horse, there's in fact a feeling of accomplishment, but I think we appreciated that early on. Now I think we really feel some communication with the horse and some trust that transfers back and forth. And that seems to be a real special feeling. Maybe the rope. See, someone, when you put the rope on, that'll excite them. Det tar en månad minst av hårt arbete, av tålamod och skicklighet att tämja en häst. Okay, let up on that rope. Ron Seidlitz grundade Föreningen för vildhästar, som är en av landets mest välrenommerade. Och han räknar med att fängelset kan rida in 500-600 hästar om året. Och om fler fängelser skulle ställa upp skulle mycket kunna göras för att få hästarna bortadopterade. Och målsättningen det är att göra såväl hästar som fångar anpassade till samhället. Men fortfarande så är inhägnadsinrättningarna fulla med hästar. Engagerade privatpersoner över hela landet har skänkt pengar till en fristad för vildhästarna. Och här lastas några hästar som man tidigare betraktade som omöjliga att adoptera bort. Några som alltså än en gång drivs genom den välbekanta luckan upp på en lastbil. Färden för dem långt bort från deras forna ökenhem till en dal vid foten av Mount Lassen i norra Kalifornien. Här driver Jim och Diane Clapp ett vildhästreservat på cirka 2000 hektar med medel som insamlats från privatpersoner. My husband and I were capturing horses for the Forest Service several years ago, and at the end of our first contract they had to destroy some of the horses that couldn't be adopted. And that first year, it was 12 horses that were destroyed. The following year, there were over 80 horses that were going to be destroyed. These were 2- and 3-year-old mares. And we reasoned that it was just unacceptable for that to happen to those horses. So we decided to take all those horses ourselves.
Man fotograferar varje häst och gör upp en förteckning över dess karaktäristiska som skickas till hästens beskyddare. It's really thrilling when the gates open and the horses are able to go out and just graze and be content again, doing what horses do naturally. I östra Oregon gör man på ett annat sätt. De här vildhästarna har, tror man, samma färgteckning som de ursprungliga berberhästarna som kom med spanjorerna för över 400 år sedan. Det var Ron Harding från markbyrån som först lade märke till just de här hästarna vid en inventering 1977. Han beslöt att försöka förbättra arvsegenskaperna genom att släppa ut hästar med den här teckningen i det fria, där han hoppades de skulle para sig med andra vildhästar. Och det visade sig slå väl ut. Oregonhästarna blev snabbt utadopterade. Men de bästa behåller Harding själv för att så småningom släppa ut dem i riktig frihet. De har berberhästens typiska teckning. De zebrarandiga benen. De tofsiga, svartfläckiga öronen. Och den svarta ryggranden. Alla märken och remmar avlägsnas. De identifieras med stämpel uppe på halsen. Och så körs de ut i bergen i östra Oregon att än en gång få leva i frihet. Östra Wyoming så håller man på med ett långsiktigt avelsprogram. Redan 1921 började Bob Brislone söka efter ättlingar till de ursprungliga spanska hästarna. Trots att det är sällsynt med spanskt blod i vildhästar så lyckades han hitta några lovande exemplar i vilda jordar hos indianerna och hos privata uppfödare. Och de tog han med sig till sin ranch. Det var i den här miljön hästarna först utvecklades. Det var det här de föddes till. Amerikas gräsbevuxna prärier. Och andra generationen Brislone, sonen Emmett, fortsätter med aveln av den här spanska mustangen. Att föda upp mustanger är för honom inte bara affär.
It's a great feeling when you saddle up and ride out there and look at them, especially in the spring when it's grasses are growing and seen all them colts. You wonder how them, what color colts you're gonna have, and birds are singing and the colts are playing, and dream about what they're gonna do and how they're gonna turn out. We're running about 10 or 11 stud bunches, I think, now. So we get quite a few colts. They seem to breed pretty good running natural that way. Fram till idag så har man registrerat omkring 1000 spanska mustanger. Aveln blev mer och mer lönsam allt eftersom man insåg hur värdefull den här rasen är. Kostararna, de uppskattar också hästen när de fästar på alla insekter som sparkas upp när den drar fram. Mustangen, tidigare klassad som mindervärdig häst, visar nu sitt värde både som arbetshäst och som ett stycke levande historia. I think the future is pretty good for the Mustangs. We put a lot of time in preserving them, and now we've kind of got to get out and use them a little bit and show what they can do. And a lot of people need to know what they can do, because a few old timers, but they're gone. Lagarbetet mellan människa och häst är urgammalt. En total kontrast mot Mustangen i väst är ponjerna på Assateague Island utanför Virginias och Marylands kust. Ingen vet riktigt säkert hur vildhästarna kunnat ta sig till ön. Några tror att ett spanskt skepp lastat med hästar sjönk utanför ön. Andra att förrymda tamhästar blev ursprunget för 300 år sedan. Hur den förhåller sig så är Assateague-ponyn en vildhäst och han uppför sig därefter. Yeah.
Efter att ha levat flera hundra år på den här lilla sandön har hästarna anpassat sig till den magra dieten på salt sumpgräs. Det är den magra dieten som gör att de är så små. Och de dricker också saltvatten. Brallhäger och ponjer lever i största harmoni. På sommaren då plågas hästarna svårt av flugor, som är ett enkelt byte för fåglarna. Men när sommaren är som hetast, då gör insekterna livet olidligt för hästarna. Åstadkommer stora sår i deras hud. Och då tar de sin tillflykt till Atlantens vatten. I de tidiga morgontimmarna en dag i slutet av juli äger den årliga hopdrivningen rum. Man började fånga in hästar i slutet av 1700-talet för att skydda grödorna. Idag gör man det för att hålla populationen vid omkring 150 djur. Det är faktiskt medlemmarna av traktens frivilliga brandkår som äger jorden och som blir cowboys för en kort tid. Men turisterna, de har också lärt sig att flocka sig här vid samma tidpunkt. Och så är man då på parad på väg till auktionsområdet. Utgångsbud för ett föl brukar ligga på $225, men det händer att priset går upp till över $1,000, det vill säga drygt 6000 kronor. Men västerut så är vildhästproblemet fortfarande olöst. För inte så länge sedan stod indianen och vildhästen inför samma problem. Nybyggarna beslöt att för vildhästar och indianer så fanns inget utrymme när de delade upp marken och inhägnade den. Indianen och vildhästen lyckades dock överleva. Men som vi vet så var det mycket knappt.
Och nog är det en ödets ironi att regeringen som tidigare tog hästarna från indianerna nu söker deras hjälp för att lösa problemet med vildhästarna. Zoo-indianerna vid Cheyennefloden i Syd-Dakota tar hand om hemlösa vildhästar och släpper dem fria på reservatets prärier. Även om samlevnaden mellan indian och häst historiskt sett blev ganska kort, betyder den mycket för oss. Det handlar om vår förmåga att leva med naturen. Det handlar om ömsesidig förståelse och respekt. Det handlar om glädjen att få leva i frihet. Ja, det var Lillemor Bark som hade översatt den här filmen av den världsberömde naturfilmaren Wolfgang Baier. Och vad säger vi nu, Anders Gernandt, 50 till 60 000 vildhästar i Amerika? Är det, tycker du, så många att man har rätt till att stänga in 2/3 i de här förfärliga fållorna? Jag tycker ju inte det. Det var i och för sig kanske en ledande fråga. Du är nog av samma uppfattning. Ja, det är. Därför att det är ju såna enorma vidder. Och det är ju, tycker jag, en slags nationalförmögenhet, hela den här institutionen med vilda hästar. Det finns, vad jag förstår, inte så många ställen. Det lär finnas i Australien lite grann. Camargue lite grann naturligtvis. Camargue kanske man kan jämföra med. I Sibirien, i Mongoliet, som du så riktigt sa, där finns, lär finnas en liten stam kvar av den här tarpanhästen som Przewalskis häst också kallas på. Och därför så tycker jag att det är synd att man decimerar beståndet på det här viset. Okunnigt och okänsligt. Men du, sen när man väl ska göra någonting av de här som då inte ska gå till slakt, så är ju metoderna, menar jag, ganska, hästar som ramlar, hästar som stressas, hästar som rycks omkull. Det kan inte vara särskilt bra. Nej, det är våldsamma metoder. Det är metoder som vi ryggar för och som vi aldrig skulle egentligen begagna oss av. Breaking down the horse. Breaking down the horse, bryta ner den. Ja, mer eller mindre. Och det var ju ganska otäcka bilder om den här skimmeln som kom in från ett liv i vild tillstånd till en liten box där han inte kunde röra sig. Han slog ju sönder sig i ansiktet och sånt där. Jag menar, det är otäckt att se. Men du, hästar kan ge varandra också ganska hårda törnar. Ja, det gör de. Men som regel så ser det värre ut än vad det är. Det är mycket sällsynt som ett bett till exempel kan tillfoga en annan häst en skada så att den dör, eller att en spark, det är inga skor de har på sig, utan det är ju horn. Det är ju mycket sällan. Det är mera en, de skriker mer och vrålar, brölar nästan för att skapa respekt omkring sig. Men det, jag tror inte det är några, det gör inte särskilt ont på dem. Det var ju en, vi såg en hingst som hade dödat en annan. Det var en i ett slags spår om stona förmodligen. Men det tror jag är mycket sällsynt. Du, men hästen är ett tåligt djur generellt? Ja, verkligen. Vi såg ju här bilder från den hårdaste vinterklimat, kanske 40 grader och mer.
Och vi såg ju även på sommaren när de badade. Jag menar, en häst kan utan vidare tåla köldgrader upp till 40-50 grader. Även värme. Och värme på ungefär samma. De skapar ju, håret växer som en långhårig hund och anpassar sig, alltså. Anpassar sig huden, så att det är inte något farligt om det regnar eller snöar, utan hästen anpassar sig efter det. Men att den till och med kan anpassa till att äta sjögräs och dricka saltvatten, det trodde jag inte. Nej, knappast jag heller. Hästen behöver ju salt i och för sig, men att en häst är ju väldigt sparsmakad när det gäller vatten framför allt. Våra hästar dricker ju inte annat än absolut rent vatten. De dricker ju inte ur dypölar och sånt där, men det är tillgång och efterfrågan naturligtvis som styr det här. Hästens framtid då, vildhästens framtid i Amerika, ska vi tro på den trots vad vi sett? Ja, det måste vi tro på. Och det finns ju entusiaster som verkligen arbetar för det här, och jag tror de vinner i långa loppet, därför att människan vill ha kvar hästen, vill ha kvar det vilda livet mer och mer, tycker jag. Det säger inte bara Anders Gernandt, det lovar jag. Ja, sitt kvar en stund, Anders, för att då tänkte jag att du på slutet nu skulle få en liten glimt av vad vi ska visa nästa vecka. För då ska vi...